Hallå där, Skoffert här. Dags för lite 90GQ-uppdatering igen. Det var ett bra tag sedan nu. Det var typ 4 månader sedan tror jag. Någonting. Så det har hänt ganska så mycket här egentligen. Vi ska se hur mycket vi hinner och orkar och kommer ihåg framförallt att visa runt. Bland annat så har vi då mitt långtida projekt här. Där har det hänt att jag har fyllt på kistorna massa. Jag kan säga det direkt att jag använder förresten ska se här där. 90GQs officiella julpaket, resource packet eller vet det. Ja, ni vet vad jag menar. Därför är en del kistor gröna, paket färgade, mönstrade. Det är de här trap chest eller kistfällorna som det heter på svenska. Som inte har fått något speciellt utseende. Så. Jag har samlat på mig, vi ska se här lite grejer vi ska stoppa in i kistorna. Jag visar dem bara nu, men jag har fyllt på och sen sist, det kan ha varit lite mer, men jag har i alla fall fått tag på is. Så det har inte varit särskilt svårt. Och tårtan var inte så svår och nedåtan var inte så. Ja, men Dragonhead. Vi var i End och så fick jag tag på en Elytra och flög omkring och skaffade Shulker boxes och lite annat smått och gott från de här olika forten som finns där. Och sen har jag börjat fixa lera i alla möjliga sorters färger. Jag hittade en mesa, eller Toffe hittade en mesa. Så att det ska vi fixa färdigt där och så ska jag slänga in det här. Men jag håller inte på att sortera den. Nu har ni sett vad som jag har skaffat för någonting där. Och sen har vi ullen här, det kanske jag redan har visat. Och sen så har jag Shulker boxes, men de ska jag visa alldeles strax. För det är där uppe. Vi kan ta, det var ett väldigt bräkande här nere. Jag vet inte om det har ni kanske sett. Ni som följer mig på stream har sett det, men jag vet inte om jag har visat det. Men här nere har jag mina färgade får i alla möjliga sorter i alla fall. Lite ja, stolt över fel ord, men alltså jag tycker om när det är så här ordning och reda på dem. Kanske lite väl många i en del bås där, men ja, så får det vara. Det var det. Och sen så har jag då flyttat upp. Vi hade ju, där har jag mina kakobönor, men jag hade ju en ändportal. Nej, en nederportal menar jag, här. Men den flyttade jag 23 november. Så den är numera utanför. Så har jag tömt alla kistorna här. Så gott som alla. Här har jag lite. De kan ta mig upp. För sen. Där är lite mat kvar. Och sen är sängen kvar. Och enchantingen är kvar. Men mina vanliga kistor förvaring. De har jag flyttat upp ovan jord. För jag har nämligen byggt ett litet hus här uppe. Det var natt. Jag kan ta. Det går nog bra. Vi ska snart in i nedre ändå. Här är det sig likt nästan. Vi kollar här uppe. Nej, vi kollar här först. Nu har jag bestämt mig. Här har jag då lagt trappor upp till. Ja, nu blev det så att jag visade huset i alla fall. Ja, men då tar vi det först. Här har jag då byggt ett litet skjul. Inget märkvärdigt. Lite trähus så. Eller vad säger jag? Lite, ja, nu förstår jag. Logs och trä. Ja. Och så här har vi allt möjligt jox. Och de där kakobönorna som går in där. Så att jag har en viss ordning. Jag har inte märkt upp det, men jag vet på ett ungefär vart jag har allting. Vi har sten här till exempel. Och lite åt annat. Och så har vi ullen och vi har leran och vi har benblock. Eller så här har vi lite så här craftade grejer. Lite ja, redstone typ. Mobdrops, lite mer mobdrops var det inte alls, det var också craftade, ja, strunt samma vad det är för någonting exakt, sand och glas och allt möjligt. Det här kan vi släppa med alltså. Och så har jag en, det här satte jag upp portalen, men sen så kom jag på att jag vill ha portalen här nere, eller var det tvärtom, jag kommer inte ihåg nu. Jag har i alla fall 2 stycken och de går ut till samma ställe, men det ska vi titta alldeles strax vart de myndar ut sen. Vi följer den här stigen som jag har börjat bygga ut över min åker här. Men så ser man att den går dels ner för den här trappen och bort. Och vi behöver äta lite grann så vi kan springa.
Aj, aj, aj. Jag trodde jag skulle in i nedder. Så det har inte sovit bort. Men det börjar bli dag. Så här har vi gjort en liten stig. Och det här är ju inte snö på riktigt, utan det här är ju gräs. Kan titta här. Nu ser jag till höger. Där det lyser rött, så fall, så står det grass ovanför. Där är... Aha, nu har det blivit... Nu ska vi se. Ska vi bredda den? Nej, det får vi. Den där kan vi ta. Ja. Så det här leder den här vägen kanske inte ända fram till till Norrland centrum. Men den leder en bra bit. Vi kan ta den här vägen in förresten. Vi skippar ner den vägen som jag tänkte visa. Så går vi den här vägen. Så jag behöver ändå... Alltså att jag inte gjort hela vägen, det beror på att det här var vanlig jord. Och då kan man inte göra en gång utan den måste göra gräsblock. Så här ska den fortsätta. Här skulle vi egentligen ta och fylla på. Och då kan vi inte, jag har inte så många gräsblock så jag kan inte göra ordning den. Nej. Och vi ska inte ta slut på den där. Här är 277. Så den här vägen ska gå. Här ska vi bygga en bro sen. Så vi kan göra hit. Så. Ja, men vi tar den här vägen i alla fall. Det är inte så jättelångt kvar, tror jag inte. Eller är det då? Vi ser hur många koordinaterna. 175 block. Ja, vi springer. Det är lika långt att springa tillbaka åt andra hållet. Den här får vi bygga om. Så att, jag vet inte om det behöver vara någon trappa upp här. Jag vet inte varför den... Nej, jag kan inte tänka mig. Den tar vi bara bort sen. Sen får vi bygga en liten bro här över. Och flytta på ett trä eller gå runt där, vi får se. Jag har inte bestämt än. Jag har första gången jag kollar hur det ser ut ordentligt här. Så får den gå här. Och sen är ju då frågan hur jag gör här. Man ska svänga in under här. Eller om jag ska svänga bort åt det här hållet. Frågan är, leder den här ut på andra sidan? Jag har säkert varit inne här och irrat en gång förut. I så fall så skulle vi bara kunna nyttja den här gången som redan finns. Men risken är att den gick förbi. Eller gör den då? Kommer ut här? Nej, den går rakt... Nu ska vi se. Ja, det blir nog. Det blir rätt. Får se, jag kanske breddar den här. Det är inte jag som har byggt den, men jag kan inte tänka mig att de har någonting emot att jag breddar den, va? Eller vad tror ni? Snyggar till lite grann sen. Kommer den ut någonstans nu eller får jag springa tillbaka? Här svänger den av och nej. Är jag vilse? Vilse kan ju inte vara, men... Så ser jag, nu borde jag komma ut här. Och vart kommer jag ut då? Nej, det är inte ut. Jo, här har jag ut. Ska bara se vad det står på skyltarna. Ska bredda tunnlarna och så vidare, men ska sova godnatt. KMK's place. Inhägnat med netherrack. Ja, men... jag måste vara framme för då har vi jump boost. Eller, det kanske inte är Norrendor centrum. Varför tog jag den här vägen för? Det var jättedumt. Ja, det tror jag att jag kan springa på botten. För nu hittar jag inte alls vart jag är och vart jag ska eller någonting. Här blir det tokigt. Springer upp den här kullen och kollar. Det borde vara här borta någonstans. Där har vi en väderkvarn. Där borta. Men är det så långt bort? Verkligen. Då hade jag ju tjänat väldigt mycket på att springa tillbaka istället och ta den här vägen. Ah, ja. Nu är jag i alla fall framme, för där är kistan och här har vi luftballongen och där har vi det lila huset, så vi ska in i det där huset där. Då kan vi se hur... så. Här har vi den kartan, är ju ordning gjord förresten, av Hypsi. Han gjorde ordning där. Ja, det kanske vi har sett då. För att det var ju... Jag publicerade... Ja, det är på gränsen alltså. Det kanske jag visade.
Men jag undrar om jag visade den här kartan. Och det var så länge sedan i så fall i alla fall. Så att, nej, det kan jag inte ha gjort, tror jag inte. Ja, den här kartan i alla fall. Den har hjälpt till och där ute. För nu är vi... Nu ska vi se vart är vi. Där va. Och sen har vi min väg, eller våran järnväg, hela vägen bort där. Och där uppe bor jag på den kullen och där är mina, ja, min lilla lagun, eller vad jag säger, men min lilla bukt. Och Toffe bor här borta, vi kan titta lite grann på hans stora bygge. Där. Och vi sprang då alltså här och sen över vattnet där och sen över vattnet där, in i tunneln här och sen sprang vi väl förmodligen och vek av och kom bort här borta och ja, det var krånglig väg i alla fall. Den tar vi inte om. Så, då ska vi springa in i Nether. Så vi hittar dit va. Det fanns en stege där men vi tar den här vägen. Och när man kommer in här så är det omgjort sen sist. Det har ni säkert redan sett en massa på andras kanaler. Eller jag vet inte om jag gjort det, men ska jag äta lite bara. Här borta, här är alltså vägen till Norrendor, nej till Nerethia menar jag, från Norrendor. Här nere har Dingo gjort en väg bort och till sin julstad, men den får ni se en annan gång tror jag. Och här borta fortsätter man hit. Så kommer man ju till min nederportal. Och det kan jag redan ha sett också såklart. Här. Och sen bort där in. Där. Nej. Nej men vem har vi grävt massa gånger här? In där i alla fall. Är till Toffe. Och fortsätter man bort där vårt gemensamma bygge. Eller bygga och bygga. Det har inte blivit byggt snart än. Det har bara rivits. Och sen så tar vi och... visar då isvägen här är ju ombyggd. Så vi behöver ha en båt istället där. Så att nu är den två filig. En åt varje håll här. Så det ska gå ganska snabbt. Om man bara kommer in i rätt vinkel så hakar man inte fast i någonting och det kan inte spåna några pongo. Zombie pigments skulle jag säga. Men man kan ju krocka om det vill se illa så. Eller åka in i någon vagn eller någonting som står kvar. Men det ska vara rätt så säkert. Jag ser, nu ska den ner till noll. Så det är en, ja, det är en liten bit kvar. Men ingen idé att klippa där lilla. Utan vi kör på. Ja, och sen finns det lite kistor och grejer ut med väggarna här. Som vi har lämnat. Det där finns lite facklor på den där ställen. De ska tas med någon gång. Inte nu. Och sen på något ställe så är det en dörr, eller en gång in. Där sitter en ensam fackla så här. Då är det en gång in, så. Så finns det en fackla till en, det säger jag inte var, men en dold dörr. Eller en hemlig gång som, hemlig, men som leder till en mesa och till djungel. Som jag har grävt och fixat en portal till. Nu ska vi se, nu är vi nästan framme. Kom igen, den sista vetarna. Och där är slut. Aj, aj, aj. Här är någon som har huggit bort. Varför har de huggit bort massa is här? Det är väl dumt. Jag har ingen is på mig heller. Ligger det någon is inte min kista där? Här har vi förresten mina shulkerboxer som jag skulle visa. Så jag har gjort ordning en grön, en grå, en lila och en blå. Eller lila, det är någon av färgerna som är som standard. Kanske den här, vet inte. Men det, om jag har is i någon av dem, vilken kan jag ha det i så fall? Kolla här. Inte den. Nej, det tar vi en annan gång. Bortåt här har vi då den nyaste nya staden. Eller nyaste nya världen som har flyttat in där. Och de har, jag har satt upp den där skylten. Det är ingen som har ändrat på den än i alla fall. Och där borta har jag ju byggt också. Jo, men vi tar den vägen. Om ni inte har sett min stream, var tog båten vägen? Där.
Men vi springer inte fram dit. Men jag har byggt en grej där borta. Jag kommer fortsätta bygga lite grann där borta så småningom. Men inte idag och inte snart kanske heller. Vi får se. Jag ska bygga färdigt den där som jag håller på med där på min stream här. Som kommer, eller har varit. Eller det beror på när jag släpper det här avsnittet. För att hålla utkik. Det kommer en notis och ni har, kan ju prenumerera på eller följa mig på Twitter. Det heter Skoffert där. Och på Twitch är jag också Skoffert. Så missar ni ingenting sånt. Jag försöker slänga upp en notis här på YouTube också. Men det är inte alltid man hinner eller kommer ihåg det. Och det kan bli spontan streams också. Då hinner man inte förbereda något sånt. Ser det var en bra bit åt det här hållet också. Jag ska tro att vi ska upp till 2500, va? Det är lika långt åt det här hållet som det var åt andra hållet. Det var ju lite tokigt egentligen. Men ja, nu blev det så. Nu är vi ända framme. Så, och sen hoppar vi av här. Mitt svärd är strax slut. Hoppa av så här. Och båten glitchar ur. Se om vi kan ta oss ur den utan att logga ut så. Och då är den tillbaka när vi kommer tillbaka här ur. Eller tillbaka in i den där. Ja. Här har vi då nyaste nya staden. Vi tar bara en jättekort tur och tittar så här. Lite där. Där uppe tror jag är Toffe bor. I det där huset. Där har jag byggt. I en stream då. Så byggde jag en liten snögubbe. Diametern kommer jag inte ihåg nu. Men jag är ganska nöjd. Det som ska läggas till så är armar. Jag ska ut armar mitt på de där. Som är antingen lika stora som den minsta ringen. Eller en... Ja, två block blir det ju. Men en block mindre åt varje håll så. Och sen ska de ut en bit så. Och sen så ska vi väl ha någon slags kvast eller någonting. Ska jag tänka mig. Får se om jag orkar göra någon halsduk. Det är ju... jättesvårt att få det snyggt tror jag. Men, ja. Sen har vi litet bibliotek och lager och grejer finns också här och sånt. Men det får bli också lite mer noggrant när någon är med som har byggt här. Får se när det kan bli. Så, då ska vi åka tillbaka hela långa vägen. Men nu har jag ju båten. Eller var det en båt till? Ja, men hallå där. Då blir min båt. Nej, du är sur på mig. Det är bra. Här ska de egentligen lägga plattor så att det inte kan spånas. Ja. Har jag två båtar nu? Ja, det har jag. Varför har jag två båtar? Där ligger också en båt som är... Ja, den får ligga där. Så, vi tar den. Hoppas att det går snabbt. Åka tillbaka. Jag tryckte in skift av gammal vana. Det ska inte gå snabbare. Men det känns ju snabbare. För man släpper skift och sen trycker in skift så ser jag att det ökar min FOV. Min field of view. Kan det heta på svenska? Ja, min blick. Det ser liksom... Man ser... Oj, oj, nej, det tryckte på fel knapp. Ja, det ser i alla fall ut som att gå snabbare. För man ser lite mindre av skärmen. Så. Nej, lite mer. Men nej, blir det. Ja. Nu ska vi se. Nu är vi halvvägs. Snart fram alltså. Då ska vi ta när vi kommer fram så ska vi springa till vad blir det? Nordöstra hörnet så ska ni få se lite grann vad Stemsight håller på med och vad jag har förberett och sen så gena över skogarna där sen. Eller också gör vi tvärtom. Ja, vi får se när vi kommer fram. Vilket är alldeles strax där. Och nu är båten borta igen. Nej, där kom den. Titta vad skönt. Och nu är isen tillbaka. Nej, det är inte från det här hållet. Det var från det här hållet. Tog mitt svärd slut när jag slogs mot zombien. Pigmanen. Nej. Jag har en yxa jag kan lägga fram där. Jag kanske har något svärd i någon kista. Eller någon kölkebox. Jo, men... Det får du ge mig. Yxa så länge. Ska vi se här. Det har gått 20 minuter nästan. Ja, men häng in lite grann. Det tar inte så jättelång tid att åka dit. Om jag bara... kommer i den där. Och sen trycker på knappen här. Och nu ska jag tänka efter det här. Vi ska vidare egentligen... Nej, vi tar och åker hit då, tror jag.
Måste väl bli rätt. Och så ska vi fortsätta rakt fram. Då kommer vi till det nya stället som jag håller på och fixar lite grann på. Så får vi springa över där till återvinningscentralen sen som vi ska visa. Den finns, den kan man svänga här. Men vi ska till... Är vi tar den här vägen? Det är nämligen så att jag frågade ju om det finns någon plats att bygga på mitt museum så småningom. Då sa han, ja, det finns ju en tomt där det finns... Just det, järnvägen är inte färdig här. Aj. Ramlade ju ner, det var inte bra. Det finns en tomt som det finns ett hus på som ska rivas. Det blev aldrig färdigt och så vidare. Så att, då sa han att om jag tog på mig att göra det så kunde jag få kanske inte hela den tomten. Han sa inte hur mycket, men jag behöver nog inte ha riktigt hela. För här ska vi se, har jag börjat. Vi tar den den här vägen. Vi tar den där vägen och då sprängs jag. Nej, gjorde inte. Bra. Ska se om man ser bra här uppe. Man kan ta bort den där koordinaterna nu förresten. Ta bort dig också. Så. Och dig. Så. Här var det alltså ett hus som jag hade tagit bort taket på. Nästan, inte helt, men nästan färdigt. Så det var tak över hela det här. Dels var det ett lager med sånt och sen var det lager med gräs ovanpå det, som du ser där borta. Så att så här mycket tog jag bort och då först tog jag ju gräset och eller jorden då. Och sen så tog jag bort, och det var inga problem, men sen tog jag bort vad heter det här? Stone bricks lagret. Det heter det väl. Ja, precis. Och det var inte lika enkelt för att man måste liksom se till att man inte ramlar ner, så man kan liksom inte bara gräva bort det här utan man får typ stå på något sätt. Så det har jag gjort, och så ska jag ta bort hela det här området. Får se, fontänen får vara kvar eller om man ska byta ut den också. Det får vi komma överens om. Och det där lilla huset här bort också. Där har jag inte varit inne och kollat i förresten. Men det verkar inte finnas så mycket där heller. För som ni såg här så har de ju inte inrett huset någonting, och det är bara en stor kloss. Det är visserligen format som är det Nirethias märke eller är det ett L och sådana här lilla där uppe, eller om det är Stemsites märke, jag kommer inte riktigt exakt ihåg. Det är det där märket som ni ser där, guldmärket. Det borde vara Nirethias märke just. Eller om det är lite grek. Ja, strunt samma. Jag är dålig på det där. Ni vet säkert bättre. Skriv i kommentarerna. Och sen så har jag då gjort en sak till sen sist, förutom att vi har varit och raidat en massa i The End. Ska vi springa över den här vägen och titta. Hoppity hoppity skutt. Ja, det är dumt att hoppa och ta maten slut, men vi kör så långt det räcker. Det tar så lång tid annars. Så där ser vi den där skogen där borta. Det fanns ingen skog där. Jag hade med mig, jag vet inte hur många saplings det kan ha varit. Det var en 10-15 stycken. Planterade ut dem, högg ner dem, fick tillbaka lite fler saplings, högg ner de träden som blev utav det och så vidare och så vidare. Så att det har utökats nu till den här skogen som vi ska se alldeles strax. Här, ni ser att den är ganska så tät. Och vi hoppar inte ner där utan tar den här vägen. Och inte så jätteliten heller egentligen. Så det blir som en roofed forest här. För Marcus, han behövde ha massa trä till sina kistor här borta. Ska springa och tjuvkika på dem. Om ni följer honom och inte vill bli spoilade på vad han kommer att visa sen, så kan ni ju faktiskt ta och avbryta och sluta titta nu. Och då får jag tacka er att ni har tittat hittills. Men annars så kan ni hänga på, så ska vi titta lite grann hur det ser ut. För jag kommer inte visa något mer efter det här. Jo, och sen blev det ju lite mer saplings också. Så jag har en del på mig, för vi hade
två trärader hela vägen här bort och hela vägen här och sen en rad, två rader, tre rader till och med, tre rader här och från och bort, där, där och där. Så att det högg inte jag ner, för jag var inte inne just när det skulle huggas bort. Men jag tror att det som blev över, det la de, det har de nog sorterat in, ja, för det låg i den här kisten såg jag, eller den som var ovanpå där. Så att jag har gett massa trä. Den här dubbelkistan och kanske typ tre dubbelkister till, eller två dubbelkister till. Någon sånt. Så att han har kunnat bygga alla kistorna här. Vi ska se om vi har, om de ligger i buffert eller om de är in. Där har vi, nej det var ek. Inte där, kan ligga där. Det är inte färdig. Där har vi. Det där är mina skulle jag tippa på. Jag kommer plantera dem. Ja, vi snor dem, eller säga, men det ska vara de mina. Och det kan finnas insorterat här också, för det har ju påbörjats en hel del. Men jag tror inte han har satt ut. Nej, däremot björkblock finns det ju här också som ni ser. Jag ska se om det går att komma åt den där. Den borde ju bara. Nej, den är tom, för den går in i den här. Så har vi en hopper bakom där. Och den var tom. Och sen längst upp däremot ska det, borde det finnas en hopper som. Nej, det kommer inte komma åt härifrån. Ah, ja. Men det här sorteringssystemet börjar bli ganska seriellt. Jag vet inte hur många items han har räknat med att man kan ha. Det är en per rad och det är liksom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Jag tappar räkningen. Ja, om vi säger att det här är en 70-80 stycken på ett ungefär. Och sen fortsätter det här borta sen så småningom, tror jag. Eller är det här bara buffert? Förlåt, nej, jag vet inte. Så det här kommer det ligga massa grejer. Skräp och sånt. Eller sånt som folk inte sparar på själva. Ja, nej, men det var väl allt för idag. Det tog nästan en halvtimme, men det är lite långt, men lite, det får duga. Så tack att ni har tittat. Jag kommer att hugga vidare här borta och sen bygga snögubben någon gång. Och sen blir det ju alltid att jag fortsätter att samla mina grejer. Lite nu och lite då. När man kommer över saker och sånt. Det jobbigaste är ju att ta reda på vad det är man behöver ha. Inte att hitta dem. Visst är det en del saker som är svåra att få tag på. Men det mesta är bara att crafta eller skaffa liksom. Ja, men som sagt då, tack för att ni har tittat och ha det så bra, så syns vi nästa gång. Hej då!